Ja, men nu är det premiär. Eldning av kaminen i mormor Enars stuga. Japp, det blir YouTube och bloggen på den här. Ja, visst. Såklart. 13 grader in. Nej men titta det ryker in Lennart. Det där är inte bra. Det gör det väl, jag ser det väl. Har du öppet den här? Öppen du inte dörren. Tror du? Det är som hos Lena Peter. Det ryker in. Det kanske har stått på Men det ryker ju jättemycket. Det kan ju inte vara. Är det öppet där uppe? Öppna dörren. Det var ju inte roligt det där. Jag tar då ut efter det. Filma. Han måste få igång draget. Är det verkligen öppet? Nej. Om du öppnar där då. Där borta. Plocka ut. Det verkar ju som ett tätt någonstans. Men vi kanske ska stänga. Att det far efter det. Ja, nu. Ja. Man ska inte ha den öppen. Och vi som ville ha lite mysigt. Ja. Gör den det? Jag vet jag inte haft det öppet. Det är inte som våran dörr. Du har satt i. Det är tillräckligt med drag för att ha. Wow.